allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalender. Idag ska vi öppna någonting som aldrig har funnits innan, nämligen Coco Pandas adventskalender. Eller jag tror inte att Coco Panda har gjort den innan i alla fall. Men det här är deras egna, den heter Beauty Calendar, den är jättefin tycker jag. Den är loggan på sidan, den är liksom välgjord, den är tung, den ser nice ut. Jag har länkat den här nedanför med en liten reklamlänk om det är så att ni är sugna på att handla den. Precis som vanligt. Och nu vet vem jag är, jag heter Margareta. Jag öppnar över 100 adventskalendrar varje år. Det är livets roligaste jobb. Och jag är så taggad på den här. Jag brukar inte handla jättemycket på Coco Panda. Jag försöker till stor del att handla allting som jag rekommenderar och så, länkar till och så från auktoriserade återförsäljare. Och det har varit lite sådär med Coco Panda. Jag vet inte riktigt hur deras status är på mycket idag. Men oavsett i alla fall så tyckte jag att deras adventskalender ska vi såklart öppna. Jag vet att Coco Panda också är väldigt, väldigt intressant. Och de har mycket märken, väldigt populärt och så. Men jag har inte någon jätteerfarenhet alltså senaste åren med Coco Panda. Men jätterolig adventskalender i alla fall. Eller den ser jätterolig ut. Den var inte jättedyr. Jag minns inte exakt. 1300 kanske. Jag lämnar som sagt en länk här nedanför under videon om ni är sugna på att öppna den. Jag har ingen aning om vad det är i den här. Så jag är hella taggad. Den ser i alla fall skitfin ut. Lyxig, tung, liksom rejäl. I really like it. Låt oss öppna då. Lucka nummer 1 i Coco Pandas adventskalender är Shiseido, deras Ultimune Power Infusing, jag ska stoppa tillbaka den här, Concentrate. Det är en 10 ml. Det här är ett jättedyrt koncentrat eller serum. Väldigt populärt. Tyvärr så kan inte jag använda den här. Jag har pratat om det tidigare år på kalendrarna och tidigare i år faktiskt i någon kalender, jag kommer inte ihåg vilken det var, där den kom i alla fall. Och jag kan inte använda den här, jag brukar få en allergisk reaktion. Det är någonting i den här som gör att jag är lite nu kommer jag snart att nysa hela skit också. Jag är ju tvärförkyld, som ni kanske vet om. Jag är skitslut, men kalendrar ska öppnas ändå. Så jag ber om ursäkt att det är lite snörvel och hostande och så. Men det är någonting i den här i alla fall som jag inte tål eller kan använda. Den är sjukt populär, väldigt dyr. 10 ml på ett serum i en kalender är väldigt, väldigt bra. Det är ju såklart inte en fullstorlek, men det är väldigt, väldigt bra. So I like that for us. Ja, ni hör ju. Ni får be om ursäkt för snörrandet, verkligen. Lucka nummer 2, där har vi ett fullstorlek OPI Nail Polish. Och det är såklart ett rött då. Den heter Red Hot Rio. Jag gillar verkligen OPI's naglack. Jag tycker att de gör den superbra. Jag har öppnat igår faktiskt i inspelande stund. Förlåt igen. Inspelande stund deras adventskalender. Jag tycker bara att Coco Panda är lite mer spännande, så ni får dem först. Men de kommer här i veckan. Jag vet inte riktigt hur jag kommer lägga upp dem, men jag har spelat in OPI's adventskalender och den kommer. Fullstorlek rött naglack känns väl ändå ganska on brand för många adventskalendrar. Och vi har inte fått så jättemycket utfyllnader i saker i år. Så I'm excited. Här ni har vi något också stort. Okej, det här är, det här märket känner jag lite igen. Jag ska stoppa dem åt fel håll så att jag ser vilka jag har öppnat. Det här märket känner jag igen. Det är ett skandinaviskt märke om inte jag missminner mig. Märket heter By Nor och det är deras 2-in-1 Quick Dry Heat Protecting Spray i fullstorlek. Reduces blow dry time, protects from heat damage. Jag har inte testat. Det står att den är vegansk, cruelty free, PETA approved. Jag tror att det är väldigt populärt bland många utav er. Men jag har inte testat den så jag kan inte säga någonting. Men alltid kul med fullstorlek och alltid kul med en sak som man i regel använder mycket, typ som värmeskydd. So that is nice. Fyran har vi här nere. I fyran så har vi en full, nej det är 15 ml, förlåt. 15 ml kräm ifrån Bioterm. Och det här är Bioterms Blue Therapy Uplift kräm. Det är alltså den röda Blue Therapy linen. Jag älskar inte Bioterm, eller min hud älskar inte Bioterm. Och jag har testat en hel del, men inte så jättemycket. Nu ska vi se, senaste åren. Åh, hej och hå. Senaste åren, så jag är inte helt säker. Men 15 ml kräm från Bioterm känns ju också kul. Fyra helt ok och roliga luckor hittills tycker jag. Mycket nice. Lucka nummer 5. Vad har vi där då? Vi har 2. Åh, oh, vi har Filorga. Och det är en ganska schysst storlek för en gångs skull från Filorga. Nu ska vi se. Aha, okej. Okay. Här ligger en lapp med en annan. Det står att det ska vara i den här luckan Dr. Brandt Mini HC Micro Exfoliating Face Cream. Men det är det ju inte.
Jag vet inte riktigt vad det betyder. Jag lägger bort den lappen så får vi se sen. Den här i alla fall, Filorgas NCEF Reverse serie. Där är en 15 ml. I regel när vi får Filorga så brukar vi få väldigt små sizes. Det här är mycket kalendrar, men de är typ 5 ml. Och det är inte alltid jättekul. Det här är ändå en bra teststorlek. Precis som Bioterm och Shiseidos serum. Ingen supersnål storlek. Filorga är ett jättetrevligt märke. NCEF är inte riktigt, det är en multi, alltså den korrigerar huden mer. Och jag vet inte om det är, det står inte på den här, men om det är rynkor och så. Det är i alla fall inte riktigt min grej. Mina favoriter ifrån Filorga är Oxygen Glow-serien och Time Filler, älskar jag. Så ändå roligt tycker jag. Filorga är ju ett väldigt nice märke. I lucka nummer 6 så har vi, ifrån Ole Henriksen. Nu har vi dock fått 3 dagkrämer i rad. Men det här, den här stod jag höll i, jag och Fredrik var i Köpenhamn för några helger sedan. Och jag stod faktiskt och höll i den här, men jag bara, jag behöver inte mer hudvård just nu. Det här är Ole Henriksens Strength Trainer Peptide Boost Moisturizer. Och den här ser asnice ut. Gud vilken gullig, det är bara 7 ml. Men den här ska jag absolut spara och testa. För jag var som sagt skitnära på att köpa fullstorleken. Jag älskar inte att det är 3 dagkrämer i rad, jag gör inte det. Men ändå, 3 roliga luckor, men inte super nice. Skål på er. Är man torr i halsen när man är sjuk eller? Svar ja. Lucka nummer 7. Åh, vilken liten söt! Du är jättegullig! Oh my goodness! Ifrån Wet Brush så har vi fått deras Go Green Mini Detangler. That is super cute! Den här är ju perfekt för resenecessären eller handväskan. Det här är alltså från Wet Brush som är ett väldigt känt borstmärke eller hårborstemärke. Och den här är made from 100% plant-based plastic. Jag vet inte riktigt vad det betyder. Om jag ska vara ärlig. Men den ser jättesöt ut. Okej, okay, I like that. Gullig sak. Lucka nummer 8. Åh, Smashbox. Säljer Coco Panda Smashbox? Jag trodde fortfarande att... nej, just det. Jag tänkte att Smashbox var exklusivt för Kicks. Men det är det nog fan inte längre, nej. Det hade jag glömt bort. Det här är i alla fall Smashbox superpopulära bästsäljande primer photo finish smooth and blur. Återigen 10 ml. Det är en travel size, men den här storleken säljs, i alla fall på Kicks. Och är alltså inte alls too shame, alltså 10 ml kommer räcka i väldigt länge. Den ska jämna ut huden lite, ligga som en bra barriär och bas innan foundation. Super nice. Kul med lite high-end märken, det är det verkligen hittills. Oh, we have a full size makeup. I lucka nummer 9 så har vi en Ofra highlighter i glazed donut. Det här är ju då i den gamla förpackningen, vilket är helt okej att man skickar med i en adventskalender tycker jag. Det är verkligen ett sätt för kalendrarna att optimera sina vinster, för de gör ju typ inte så jättemycket vinst på kalendrar. Det förstår ni kanske när det är så här mycket produkter i. Men det här är i alla fall en svinfin highlighter. De är fyrkantiga numera. Men jag har den här i den fyrkantiga varianten. Glazed Donut är svinfin. Och Ofra Cosmetics gör några av marknadens bästa beaming highlighters. Om ni vill ha en sån här highlighter som verkligen är en highlighter, då är den här som gäller. Svinbra verkligen. Jättekul att det är just en sån produkt tycker jag. Och sen har vi ytterligare en fullstorlek sminkprodukt. Gör mig också jätteglad. Det är Clinique, deras High Impact Mascara. Vi har fått den i svart såklart. Ni har sett den här säkert 1000 gånger förut. Det brukar vara en sån här mascara som ofta är med i kalendrar från Clinique. Med all rätt. Alltså det är en jättetrevlig mascara. Det är en ganska, jag ska säga, det är en ganska basic mascara i det sättet att det gör liksom lite av allt. Separera fint, ge längd, kurva, alla grejer. Men den sitter jättefint och passar typ alla, även de som har lite känsligare. Jag har faktiskt i många år haft den här i mitt makeup artist kit och mitt professionella, alltså där jag sminkar andra människor. Och det har funkat jättebra. Så jättekul med 2 stycken fullstorlek sminkprodukter efter varandra. Det tror jag många tycker om. Lucka nummer 11. Där har vi Lille då. Då hade den där nog bara hamnat fel, tror ni inte det? Det här var då samma som det står på lilla lappen här. Och det är Dr. Brands Micro Dermabrasion Age Defying Exfoliator. Har ingen åsikt om den här, för jag har inte testat den. I don't know. Men Dr. Brands är nice. Så, tjö. Nu är vi halvvägs på nummer 12. Orange. Vad är orange?
Från fudge alltså. Fudge är ju det här superdunderpopulära, ni vet. Jag tänkte, jag vill alltid, alltså varje gång säga brun utan sol. Men det är ju, nej, inte tänderna heller, vad heter det? Blonder, nej men gud! Torrschampo, nej men gud! Nu du vet, när blont hår inte ska vara så blont, eller jo. Gud, jag är alldeles för sjuk för det här hörni. Du vet, för att få bort det orangea, till exempel mitt hår är ju nu jättevarmt. Och om man vill ha det kallare, vad heter det då? Ja, spelar fucking ingen roll. Skitpopulärt i alla fall fudge. Men det här är deras Sculpt Shaper. Det ser ut som ett vax eller så. Så det är det nog, 25 gram. Det här är fan bra storlek på en på ett vax ändå. De brukar säga stora, men gud vad heter det? Ja men du vet, blåschampo, purple shampoo. Alltså ni förstår vad jag menar eller? Alltså jag förstår inte. Jag har försökt att säga det här ordet i typ 10 kalendrar nu. Jag kan inte komma på vad det heter. Jag ska gå och googla direkt efteråt. Ni fattar. 13. Åh, nej! Clarins har bjudit på en riktig wing. Det här är Velvet Lip Perfector i färg nummer 2 ifrån Clarins. Och det är, ni vet deras jättekända läppglans. Det här är typ deras mousse/liquid lipstick som inte riktigt torkar ner. Förstår ni vad jag menar då? Tänk Nyx mousse-grejer. Och det här är färgen 2 som är en jättefin höstfärg. Jättefin. Gud vad roligt, mycket smink hittills. Det tror jag jättemånga av er tycker om. Jag också, jättekul. 14, där har vi fått en parfym. Och vi har fått Lady Million ifrån Paco Rabanne. Pratat om den här också flera gånger. Vi har fått den här i någon annan kalender. Alltså älskar när parfymerna kommer i minisär. Och så ser de ut som de stora. Lilla bubbis. Jättesöt. Det här är 5 ml. Man är inte jättestor. Men alltså, jag vill ha den här bara för gullighetens skull. Den här luktar för övrigt asgott. Tyvärr, min näsa är tvärtäppt, men den luktar asgott och Paco Rabanne gör ju amazing perfumes. I really like that. Jag gillar verkligen att få parfymer i kalendrar. Jag vet att inte alla gör det, men jag gör det. I'm such a perfume nerd. Lucka nummer 15. Åh, oh, ytterligare smink och i full storlek. I like this. Ifrån Jane Airedale, som jag tycker också väldigt mycket om, så har vi fått deras Hyaluronic Acid Lip Gloss i Spiced Peach. My goodness. Åh. Oh. That's beautiful. Jag har testat ganska mycket från märket. Eller, jag vet inte riktigt hur stort sortiment de har. Men jag tycker att jag har testat ganska mycket. Jag har inte testat läppglansen dock, vad jag kan minnas. Men Spiced Peach, svinfin färg. Den här måste jag nog spara och testa, tror jag. Jättekul, de släppte en... vad heter den då? Det är inte riktigt ett läppglans, men jag använder det som ett läppglans. Det är typ som ett läppbalsam, hyaluronic någonting. Ja, den är så jävla bra. Det är typ den senaste läppgrejen de släppte i alla fall här för några veckor, månader sedan. Oh, så bra. Okej, okay, jättekul. Okej, okay, jag är så taggad på den här kalendern. Superfin verkligen. I en till fullstorlek med smink. I 16 så har vi ifrån märket Urban Glow, som jag tror är svenskt eller norskt kanske. Skandinavien. Fluga. Scandinavia någonstans i alla fall. Det här är deras nummer 1 eyebrow gel. Jag har inte testat någonting från det här märket, men jag har tittat på den. Alltså jag har varit inne på deras hemsida och kollat några gånger. Kanske också på Coco Panda faktiskt. Men en genomskinlig bryngelé i full storlek tackar vi inte ni till. Nu har vi alltså 1, 2, 3 4 fullstorlekar i smink. 2 bra storlekar på smink till. Borsten tekniskt sett full storlek, värmeskyddet är så, och inget är i en babyplutt storlek. Ah, det är bra det här alltså, det här är riktigt bra. 17, åh, Vella-oljan, eller det är ju inte det längre, den heter ju nu då. Jo, det är faktiskt Vella då, de har bytt utseende på den här tror jag. Men det här är Lux Oil, älskar Lux Oil. Alltså det är alltså från Vella Professional och jag har pratat om det här i alla år när vi öppnar kalendrar. Jag är inte världens biggest fan av olja, men till exempel som idag. Jag hade jättefrisigt hår, ville bara locka till det lite grann och samla lockarna, och då ska jag alltid ha det för att liksom mjuka till, lena till det, och då har jag alltid, och jag har till och med den här i håret idag, den är jättebra. Ganska liten storlek, men du behöver så lite i håret, älskar, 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 ljuvlig. Vi har inte fått så många i år, vissa år får vi jättemånga såna här och vissa år inte, och jag hoppas på mycket. Ifrån, oj! Nej, så får man aldrig göra. Nu gör Coco Panda någonting som man får mycket minuspoäng för. De har skickat med en foundation. Och det här är It Cosmetics CC Cream. Vi har fått den i light.
Ni kommer exkludera, alltså den är väldigt gullig. Ni har liksom exkluderat 90% av era köpare direkt. Som inte kan använda den här luckan. Och det tycker jag är tråkigt. Man kommer inte älska allting i en kalender. Men det här blir den så tydlig. Jag kan inte ens ha den här. Light är, jag har Fair Light i den här. Jag skulle kanske kunna använda den lite. Men skitgullig storlek. 12 ml. Superkul att få någonting i It Cosmetics. En foundation är big no no. Alltså det är den värsta i basväg. Som man kan få i en kalender. Så aj aj Coco Panda. Ni fick en väldigt bra fram tills nu. Men inte längre. Aj aj. Det accepterar vi inte i det här huset. I 19 så har vi fått någonting från Cosrx. Så jag vet redan vad det är. Det här är Cosrx Master Patch Blemish Cover. Det är alltså såna här. Jag vet inte vad jag har mina nu. Det är så jävla stökigt här framför mig. Men det här är såna här som jag alltid pratar om. Jag brukar använda Common Clouds variant. Men det är principen är alltså att du, om du har en liten finne eller så, så kan du sätta ett sånt här litet plåster över natten. De här är jättebra. Jag föredrar dock det svenska märket Common Clouds variant. Ett, de är gulligare. Och två, de sitter mycket bättre på min hud. De här tenderar att ramla av efter ett tag. Med det sagt så funkar de bra. Om jag bara lyckas få dem att stanna. Kul med bättre, eller kul med såna små finnar. Nej, det är inte kul med små finnar. Det är roligt med små finplåster. Men jag stör mig som fan på foundationen fortfarande. 20. Åh, jag köpte den här precis. Alltså jag skojar inte. När vi var i Köpenhamn som jag pratade om, så köpte jag fullstorleken av det här. Det här är från Jimmy Choo. Och jag köpte alltså fullstorleken av den här flaskan. Det är Jimmy Choo I Want Choo. Och den luktar ljuvligt. Alltså så himla gott. Så gud vad roligt. Den här kommer ni tycka om jättemånga tror jag. Kul med en liten parfym. Som sagt, fattar att inte alla kommer älska det, men I really love it. 21. Mer Ole Henriksen. Snålt, ni skulle ha lagt dem i två. Eller två stycken i en. Hörrni, det här är i alla fall deras Transforms Dark Spot Toner. Jag vet att Linda Hallberg älskar den här. Men jag har inte testat den faktiskt. Det är den minsta lilla tonen jag har sett i hela mitt liv. De här skulle ni absolut 100% ha gett i samma lucka. Snåljåpar. Säg bara det. De här skulle ha varit i samma lucka. Då hade det varit en riktigt bra lucka. Men nu blir det bara två väldigt mediokra luckor. Lucka nummer 22, vi är inne på de tre sista luckorna. Nej! Vad är min favoritprodukt från LO Cosmetics? Deras puff! Alltså jag älskar puffen! Jag har använt den lilla kittiga puffen idag! Ja men alltså, wow! Det är skillnad på puff och puff. Och LO Cosmetics gör den bästa puffen. Ah, vad glad jag blir, ni är så många som äntligen kommer få testa den här och älskar den här. Ah, it's really, really good. I love that for us. 23. Hoppas att de här tre sista luckorna är bra då. Och nej. Ah, eller två menar jag. Och nej, det är de inte. Vi har fått retinol ceramidkapslar ifrån Elizabeth Arden. Som man får som sample i varenda beställning man någonsin har gjort ifrån typ Kicks och Eleven och sånt. Så, nej. I don't mind, I don't care. Kapselsystemet hade varit nice om jag hade fått typ en fullstorlek. Men de där har ni inte betalat ett dritt för. Och det tycker jag är tråkigt. Alltså, det är väldigt mycket fullstorlekar. Och det är en väldigt rolig kalender. Jag ska öppna den sista luckan, oroa dig inte. Men man behöver lite utfyllare. Och jag kan jo men det behöver man. Men när man lämnar såna här saker som typ foundationen, så blir jag liksom så här, det räknas inte ens. Och ja, jag vet inte, jag kanske gnäller. Låt oss se vad som är i sista lådan. Och det var ju också tråkigt, vi har redan. Ni var så nära Coco Panda på att göra en jättebra kalender. Ni gör en bra kalender, men bara nästan jättebra. Det här är Kerastase, deras elixir Ultimu. Förlåt vad jag kliar, herregud. Jag vet inte vad det är, men det är som ett serum i alla fall. En olja, oljeserum kanske till håret. Och när vi redan har fått Lux-oljen så kan jag inte bli jätteglad. Hade jag fått den bara, eller vice versa, så hade jag kunnat bli jätteglad. Men den är bra, det är den absolut. Okej. Coco Panda gör absolut en bra adventskalender. Jag tror att alla personer som köper den här eller får den här present och så kommer vara jättenöjda. Ni kommer absolut inte bli missnöjda när ni köper den här. Men det är ingenting speciellt. Minuspoäng för mycket samma luckor. Alltså till exempel, vi fick 3 eller 4 dagkrämer. När vi kanske kunde ha fått 2 och kanske typ, jag vet inte. Det finns ingen rengöring här till exempel. Vi hade kunnat fått, ja men du vet så. Det är lite same same i många luckor. Sen finns det en del luckor, det är väldigt mycket
fullstorlek. Bara sminket, de sakerna som är i fullstorlek i sminket är ju värdet av kalendern. Så behöver du liksom en, du vill ha en ny mascara, du vill ha en ny brow gel, du har velat testa LO Cosmetics puffen och gilla en sak till, då har du ju typ priset på kalendern. Så här är det ju verkligen en prisvärd kalender om du är sugen på någonting. Men jag tycker inte att det är något av det bästa öppnat, men definitivt inte en dålig kalender. Så jättebra första kalender för Coco Panda, eller första jag någonsin har sett i alla fall. Och så hoppas jag att de tar åt sig kritiken och ger oss ytterligare en liten bättre nästa år. Det finns såklart länkar här nedanför om ni är sugna på handlaren. Tack för att ni kikade idag. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Och sen syns vi ju givetvis i min nästa video.